så formell. Men jag kan ju tänka mig att idag förväntar ni er att se möhippan. Och jag har filmat allt. Alltså allt från våra möten till förberedelserna till hela möhippan. Alltså Tutti, jag har lagt ner så mycket jobb i den här vloggen. För att liksom ta som minnen. För jag älskar att kolla på gamla vloggar. Typ när Tintin fyllde 2 eller Todd fyllde 3. Justus förlovning. Alltså så här, det är ju minnen. Nu kan jag säga det att det blir inga minnen. För sista dagen, söndag när vi ska åka hem, och det regnar och jag ska liksom vlogga typ det sista så här. Jag och Jussi ligger i soffan och bara, för fan vad kul vi har haft. Alltså du vet, vi pratar om allt och så. Lägger mina kameror, för jag hade med mig 2 kameror på bordet. Jag tänker inte mer på det, vi städar. Vi fixar och donar. Jag hade typ packat så att när vi ska åka så lägger jag bara ner kamerorna i min väska. Båda 2. Vi sätter oss i taxin till flygplatsen. Vi åker. Och sen när vi kommer fram på flygplatsen så ska jag filma igen. Och då helt plötsligt så står det no memory card i min kamera. Och ett kamerakort, alltså det kan ju inte bara trilla ut. Alltså ni fattar vad jag menar. Det kan inte bara trilla ut. Alltså det gör ju inte det. Så att någon måste ha plockat ut det här minneskortet från min kamera. Någon som inte vill att någonting ska vara med. Alltså jag har ingen aning vem gör så. Alltså så här, man bara, jag vet så här, det är ingen av mina vänner. Men det är någonting så otroligt suspekt med allt. För det här, alltså grejen att så här, jag fattar om den här kameran inte var om den var typ alltså lite trasig, men man bara, den här kameran, det är facket är stängt. Minneskortet sitter där det ska. Man måste ju alltså aktivt öppna facket, klicka ut minneskortet. Alltså det kan inte ramla ut. Det går inte att ramla ut. Det är så otroligt oklart. Och jag är så ledsen och så besviken på mig själv. Men om jag bara hade typ vloggat någonting mer när vi säger då till lägenheten eller någonting, då hade jag ju fattat, då hade jag ju sett det. Jag hade liksom kunnat göra en effort. För nu är det liksom, vi har skickat, städet har kollat och vi hyrde ju lägenheten av Anna som vi även hyrt de här villorna i Dalarna över nyår också av. Och hon har liksom skickat över vänner som har kollat, alltså det dyker inte upp. Alltså jag tror på riktigt att mitt minneskort hålls gisslan. Och alltså så som jag kände när jag hade marinerat där, så var jag så här: gud, jag kanske typ ska sluta vlogga. Alltså på riktigt, jag kände så. För att det har varit, man bara 2 motgångar. Det är så kul att jag lägger ner platt då. Men jag har liksom haft så mycket problem med mina vloggar de senaste veckorna. Och bara känt så här: gud, det är inte meant to be. Alltså universum försöker berätta till mig att du ska inte vlogga. Så att här är min avtackningsvlogg. Tack för allt YouTube. Nej, nu ska vi inte vara så dramatiska, men det är faktiskt skittråkigt. Och jag hade ju tänkt att hela den här vloggen liksom skulle vara en otrolig möhippa-vlogg. Men jag tänker att jag får försöka lösa det till er på något sätt ändå. Alltså jag har ju filmat hur mycket som helst med mobilen. Så jag tänker att vi tar en stund imorgon, men ikväll, och går igenom möhippan. Och så kan jag ge lite tips och tricks och sånt. Alltså så här, vad vi har gjort. För enligt mig var det liksom 10 av 10. Nu måste jag bara få marinera det här ännu mer. Att det här minneskortet inte kommer dyka fram. Och att det är någon av mina vänner som har huggit mig i ryggen och vridit om kniven. Det kan inte vara dem. Alltså det är så här, jag ser inte vem av mina vänner skulle vilja ta bort den här vloggen. Alltså så, jag har liksom inget scenario i mitt huvud där det är så här, det här kan ha hänt. Men nu ska vi inte deppa ihop oss totalt. Jag är på väg in till stan. Jag har ett möte om en kvart. Så där kommer det gå. För att jag sitter fast i trafik. Det är en njutedag idag. Så att vi är tillbaka från semestern. Jag ska hem till Margot. Vi ska kika på lite nya samples. Vi ska planera lite kommande släpp. Och sen har vi ett möte med en framtida partner. Jag vet inte om jag får säga vem det är än, men det är otroligt tagg. Så att... God morgon. Tjena! Hey! Välkommen, lever du? Ja, knappt. Hur är det? Nej, men så jag tänker att vi gör så här. När vi har hittat vissa som vi gillar, vi har ju några olika fabriker, så lägger vi dem på bordet och så får de ha som en stafett. Ja, vem som kommer längst? Vem som kommer snabbast och längst. Den har bäst vibration. Men allvar, kan vi inte prata om storleken? Det är en buttplug. Halva mitt ansikte. Men vi kan inte döma folk. Nej, absolut inte. Men jag menar bara, det här är en övad stjärt. Den här stjärten är van. Men vi sitter och
kollar tryck, vi kollar vibrationer. Vi ser vilken liksom som har starkast och bäst vibration. Och alltså jämför också lufttryck med pump. Jag kan inte säga vad jag tror. Jag får ju ta hem och testa. Buster blir nöjd när jag kommer hem med en hel påse och bara nu är det jobb i sängkammaren också som vanligt. Så vi har ett litet inspirationsmöte där vi försöker komma i kapp med allting. Vi försöker komma alltså. Och vi har så mycket spännande på gud. Alltså gud, jag är så taggad för alltså, nästkommande. Nu lägger vi ner det som vi... Effektivt och bra möte och ska vidare då till vår nya partner av dem. Och jag är så förberedd idag för regn. Kan du inte sälja min lägenhet om du ska göra en vlogg? Jag köper också Margaux lägenhet, den är till salu. Så du vill flytta nu? Visning på söndag. Ja, nu på söndag. Kom och köp, otrolig faktiskt. Bra ljusinsläpp. Stor, rymlig, bra planering. Man behöver inte göra någonting, den har redan liksom en personlig touch. Ja. Borde bli märkligt. Du har för yogapants och flipflops. Men jag orkar inte på med strumpor och jag hittade inte mina vanliga träningstights. Nej, jag fattar. Men yogapants är ju också så, då släpar du marken och sen så suger det bara. Japp, jag vet. Det är därför jag är så kall nu. I att min baklucka är fylld med njutprodukter också. Det är lite kul. Så får ju vi ha det mysigt här fram. Leksaker för vuxna och barn. Ja exakt, Babblarna bor. Jag bara, vad pratar du om nu Margaux nu? Vi vill inte ha en fler skandaler här. Och nu är vi på plats. Och nu börjar mötet. Jag är så peppad. Ja. Ingen får säga till någon nu, eller hur? Ni säger till någon. Men uppstartsmöte och sen har vi en lansering. Så, möte avklarat och nu så ringde de från förskolan och Todd var lite ledsen. Eller från, jag kommer aldrig lära mig, skolan. Jag ska åka och plocka upp honom och sen kommer Buster och byter av. För vi har väldigt mycket jobb kvar att göra. Och så tror jag att Alice har handlat lite bröd och saltsallader som ligger här och väntar på oss. De är otroliga. Nu trycker jag oss lite lunch innan vi ska komma hem. Och vi ska gå ner och jobba på kontoret. Hur går det? Ja. Jag älskar alltså bröd och salt. Nu är jag reunited med den här lilla killen. Du har varit med din pappa idag och sen har du bara sovit. Så vi träffades först nu. Vi skulle hämta barnen. Och vet du vad du är nu? 10 månader. High five. 10 månader och inte en tillstymmelse till att gå. Jag undrar om det någonsin kommer gå. Det känns inte som att man har det intresset, eller hur? Och nu är det playdate på schemat. Vi har en tjejkompis här, höll jag på att säga. Men Todd och Tintin har en tjejkompis här. Todd blev hemkallad från förskolan för han hade ont i ögat och var jätteledsen och gråtit och allting. Så att jag ställde in hans playdate. För att sen nu ska det visa sig efter typ 2 yoghurtskålar och Transformers. Var han toppen. Så man bara var värt. Jag som hade tänkt så här, gud vad skönt. Todd borta, Tintin tjejkompis. Jag har bara Ted, jag kan fortsätta jobba. Nu har jag 5 barn istället. Men, vi löser det. Så vi ska jobba på en liten stund till. Och sen blir det fredagsmys, höll jag på att säga. Men sen ska jag ut och springa och sen ska vi beställa mat. Sen ska jag vika 6000 lådor tvätt som vanligt. Så att vi hörs om en liten stund när jag har jobbat klart. Jag är så otaggad. Jag går ut och springer nu. Så man bara, vem är jag? För klockan är 7:15. Jag har inte ätit middag. Och hur mycket tvätt som helst. Det är bara typ att köra. Jag har den här appen. Runkeeper heter den. Och den är toppen för den trackar liksom fart och allting. Och mitt mål vet ni ju alla är att springa på alltså 5 kilometer på 20 minuter.
Och nu springer jag ungefär 4,5 på 20. Men jag kommer ta det jävligt lugnt idag. Det ska gudarna veta. Well, Miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a... Gud, det var så jobbigt. Jag sprang bara 3,5 kilometer, så det är absolut ingen världsrekord. Jag sprang bara på 18 minuter. Det här var så tufft. Okej, nu duschad. Jag har gjort heatless curls på torrt hår. Men hörni, nu tänkte jag berätta om möhippan. Så att vi började ju på onsdagen och då preppade vi allt på Diplomat. Det har varit främst jag, Johanna och Moa då som har styrt den här möhippan. Så det är vi som har haft alla möten och sen har alla hjälpt till liksom med diverse saker. Vissa har hjälpt oss att leta boende och andra flyg och kommit på andra roliga lekar. Så att alla har ju verkligen gjort mycket på den här möhippan liksom. På onsdag så möts vi 3 då på Diplomat och börjar liksom steama alla pyjamaser. Vi hade beställt så här matchade pyjamaser till alla från Inte Miss Me. Vi hade beställt världens finaste tårta. Alltså den tårtan, ni fattar inte hur fin den var. Alltså jag ville inte äta den. Jag bara, den här, alltså jag vill ha typ en sån här tårta på bröllop. Och vi beställde liksom Foodora till rummet och det roligaste av allt är alltså att vi fick killen som tog hennes oskuld kom och levererade maten. Jag känner ju honom. Vi har liksom vuxit upp ihop. Typ från gymnasiet i alla fall. Så att jag skrev till honom och bara, tja, hade du kunnat tänka dig att ställa upp på det här? Och alltså han tackar ja. Och det är så en jävla eloge till honom för att han kommer ändå in dit med maten med liksom för 16 tjejer som bara wow. Men det var i alla fall svinkul och just blev så chockad. Och utöver det så är det så här, vi bara drack bubbel, hade det mysigt. Vi körde en lek där vi gick runt där alla tjejer fick först säga det bästa de visste med Josse och sen det bästa de visste med Jonas. Och det var viktigt att så här, det var separata, liksom inte som de som par utan individuellt. Och sen hade Johanna en så bra idé att brudgubben, alltså just Jonas, hade fått svara på frågor som vi har ställt. Typ så här, vad är er vildaste sexfantasi? Om ni hade behövt ha en trekant med era vänner, vilka hade ni valt? Gulligt, snuskigt och roligt. Och så skulle Jussi då få svara först för att se liksom, ifall de hade samma svar. Vilket de, alltså sjukt nog, typ till 90% hade. Så det var så kul, alla satt och skrattade. Jag är så ledsen dock för ingen filmade det. Så vi har liksom inte kvar det. Men vi har kvar videon på Jonas. Han är världens gulligaste som sitter typ på kontoret och är så här, ja, oj, trekant. Alltså du vet, det var så kul. Och sen så typ suspekt så lämnar ju vi bara Josse på onsdag. Så att jag fattar ju väl att hon fattar att möhippan inte var över. Men hon var så här, kommer Jonas nu eller vad menar ni typ? Och så är det bara, för det var bara Moa som såg kvar med Josse. Och vi bara, nej men Moa ska vara kvar med dig. Och sen så gick vi alla och bara, hej då. Och så kul typ. Och sen var det ju då bara snabbt hem vid typ 22. Fixa, preppa, gå och lägga sig. För att sen då klockan 7 på morgonen var på Diplomat igen. Då hade vi på oss flygvärdinna outfits. Och så hade Moa liksom väckt oss och bara sett det här. Och så hade hon satt liksom typ en handduk över den eller någonting. Och bara sett det här och vänta typ tills ditt mobillarm går. Då kan du ta bort handduken. Men just var typ så nervös, hon fattade typ inte att larmet gick, alltså hon missade typ det. Så att vi kom ju in då i flygvärdinna outfits och den här säger boule petit bourgeoisie qui poire de champagne. Vi springer in och är så här surprise liksom, och hon kan inte fatta och börjar gråta igen och vi hoppar runt och vi dricker bubbel, vi har jättekul. Och sen så säger vi så här, nu har du en timme på dig att packa, nu drar vi liksom. Då åker vi hem till Josse, vi hjälper henne att packa. Och det viktigaste av allt som jag tycker så här, som satte outfitsen, det var att all rekvisita, vi hade liksom beställt en brides cowboy hatt och vi hade beställt typ en baddräkt med en rosett bak, även rosetter för henne i håret. Vi hade ju så här matchande Gina Tricot-mjukisett och då hade vi köpt sån här bride to be, eller det stod bara bride på den då. Och sen så hade vi då bokat så här lyxride med Dr. Charles, man bara va? Mr. Charles. Så de kom hämta upp oss i en jättestor buss typ, eller jättestor bil liksom, där allas väskor och alla vi fick plats. Och där drack vi ytterligare bubbel. Och sen var det bara på med hörlurar, på med ögonbindel, rakt in på flygplatsen, checkade in, käkade lunch på Pontus och sen gick vi mot vår gate. Och då är det så jävla gulligt, vi flög med SAS, vi älskar SAS. Vi kom in och vi bara, din möhippa, kan liksom vi eller ni säga någonting? Så att hon vet inte vart vi ska. Kan ni liksom berätta typ när vi lyfter eller när vi landar vart vi ska och att så här, ja, vi har en brud på planet eller får vi göra det typ. De bara, men det är alltid piloten som pratar, men absolut, det fixar vi. Så att vi alla då råkade dock somna på det här planet.
Vi vaknar inte, utan Tully springer till oss och bara vakna, han säger vart vi ska. Och då får vi bara rycka upp och bara just av med hörlurarna och allting. Och då har hon ju bara, vi har en brud på planet, Josefin Svanberg. Vi har en blivande fru, Josefin Svan. Jag hoppas att hon blir glad för att vår destination för dagen är Nice. Och just nu finns det en fantastisk 25 grader på marken. Lite sydliga vindar. Och sen landade vi. Vi hade en jättemysig lägenhet som låg så centralt. Så vi hade biokväll första kvällen och då lite så här, resten vet ni. Sen var vi på Medusa och sen var vi på Lagit, vi var på Lucia Cannes. Men de viktigaste grejerna då som var väldigt kul. Vi hade beställt då ansikten på Jonna som vi surprisade med slutet på flygplatsen. För vi glömde dem till Lagrit för vi var för bakfulla. Vi hade också olika arbetsindelningar så att första dagen så var jag och Johanna middagsansvariga, sen var några middagsansvariga och sen var några middagsansvariga. Och alla middagsansvariga fick liksom sätta meny och handlingslista. För vi hade så otroligt trevligt att Lolo B var ju redan där så hon handlade allt. Och sen när vi kom så var allt inhandlat och klart. Det går ju tyvärr inte att styra. Men det var toppen att ha olika arbetslag. Sen körde vi ju en massa roliga lekar som var så typiskt Josse. Och då skulle vi alla visa upp våra partytrick. Alltså så här. Men som sagt, otrolig majpa. In i minsta detalj. Det var så mysigt, det var bara så good vibes. Det var perfekt antal. Allt var bara så bra. Och jag tror typ inte att det är någonting jag missat. Alltså ni måste ju ha sett allt på Instagram. Jag känner jag orkade inte dra allt igen. Med tanke på att jag har också vloggat allt. Men det där var i alla fall mina tips och tricks. Ni kan också ställa frågor här nere i kommentarerna. Vad, typ, om ni vill ha tips. Man bara som att jag är någon pro. Men jag kan väl säga att jag är pro nu. Ja, alla säger det i alla fall som var med. Är den där helt öppen? Nej. Nej, jag skyller. Ja, toppen. Nu har vi beställt Foodora. Vi måste börja laga mat, Buster. Måste du verkligen det? Det här är så jävla enkelt. Jag vet. Ja, och nu ska vi kolla på en film. Och sen får ni väl hänga med imorgon. Imorgon har vi frukostdejt. För vi ska ju ha ett möte, du och jag. Jag är jättetaggad. Jag med faktiskt. Ja, det kommer bli toppen. Jag längtar. Men okej, så nu kommer vi äta. Så att vi ses imorgon. Jag hade satt upp den här hårgrejen så att jag hade spänt lite så jag bara måste ut. Hej mamma! Tack. Nu är det dags för mig att baka lite. God morgon. Men vad är det här? Det är puder. Får jag sminka dig? Vet du vad, jag tror på lördag kan du få sminka mig. Det är så många som har frågat om min sminkrutin på senaste. Så jag har Veleda. Sen går jag in med Flawless filter. Och sen har jag House Labs concealer. Och sen går jag in med Kaja Stick Hazelnut. Det är en ny färg. Jag brukar också addera lite 40 warm efter den här. Brunpuder, jag kör ju, alltså jag tror att det här är deras Gold Coast. Nej, inte Gold Coast, vad kan det vara? Det är mörkt brunpuder i alla fall för Kaja. Det är trasigt nu och jag har haft det hur länge som helst. Så det kanske är dags att köpa nytt. Så nu under sommaren så tar jag bara lite av brunpudret och tar som ögonskugga. Och så lite Shocker, Kaja igen. Ja, pappa! Kan jag få den? Ögonbrynen. Nu ska vi se, vi har biljetten här. Rebecca Stellas kör vi på där. Hörru, fick du inte vara och leka med Tintin? God morgon du hjärtat. Hans nya grej då att han biter på sina fötter. Hörni, vad gör ni? Hallå? Lilla kan vi få. Inte nu och kolla i brevlådan nu. Jo. Jag har gjort till frukost. Det var så stressig morgon så att jag hann inte filma något mer. Vi har tagit oss in till Nybrogatan. Lucia gjorde det värsta man kan göra överhuvudtaget. Vadå? Du kommer inte med bara, du måste gå upp nu, klockan är 15:15. Titta på klockan, 2 minuter över halv. Jag trodde den var 42, Jag har men alltså
10 minuter till mig. 13 minuter till så. Ja, det var en stressig morgon. Man bara, men du vet vad tänkte jag sagt på förskolan? Nej. Pappa gillar att sova, han sover rätt mycket. Ja, älskar så. Nu är vi på Nybrogatan och vi har då möte om podden och sen så håller vi på att planera lite toastmasteri. Men jag vill också säga på vägen hit, alltså jag beskådade, det var en bil som körde på två cyklister precis bredvid mig. Det gick som tur var bra för båda och jag tycker typ att det var 50-50, alltså cyklisterna kom ju rasande fart. Ja, men inte riktigt, de är ändå på väg till jobbet men de cyklade sjukt fort. De kom i rasande fart och min bil täckte ju liksom halva övergångsstället för vi stod bredvid varandra. Så att han körde bara på dem. Men jag tycker så här, man bara som cyklist, du ska leda din cykel över övergångsstället. Så att, Om man ska göra det by the book. ja, nej, men så att jag tycker ju typ inte riktigt att det var chaufförens fel. Jag fattar att han inte såg dem för de kom ju liksom som ut från min bil. Dålig vloggare som är så glömde jag ju säga, eller vissa maten, men alltså äggröra, bröd, bustar. Ja, men toppen. Bra, då syns vi sen. Hej. Nu har jag väntat ut i regnet för länge men jag måste börja röra på mig. Jag har varit på en lunch på ett hem som Lolo B styrt med Camilla Pil. Och nu ska vi promenera för att möta Alice och sätta oss och jobba för att Ted ska sova. Men jag längtar ju inte till den här promenaden kan vi ju lugnt säga för att alltså, vi kommer bli så blöta. Jag har ingen regnskydd i vagnen. Alltså räddare nöden för nu kom Alice. Min tanke var ju promenera till Prinsen där jag tänkte att vi skulle sitta och jobba en stund. Jag hade ju möte med Buster och vi packade ihop vår shit och sen så hade jag liksom en timme att dödtid eftersom att Ted var vaken att förbruka, eller vad säger man? Döda. Så då gick jag till NK och shoppade loss, sånt man gör. Och på Zara så jag köpt massa nya jeans till Todd. Han älskar ju jeans så att han vill inte ha fake-knappar, ingenting. Det ska vara riktiga knappar, riktiga jeans. Jag köpte massa nya skor till Ted. Ted fick även en liten söt liten cardigan som ni såg, den här floren. Så gick jag till Zara och hoppade lite till Tintin så det är rättvist för det är viktigt för mina barn. Men sen ska jag berätta till er att jag promenerade i regnet från NK till ett hem. Det är alltså nästan, det är 2 kilometer. Och inte bara det, jag hade missat att GPSen förde mig mot 8 trappor. 8 trappor själv, i klackar, med paraply, med Ted och med alla mina påsar. Kämpade jag mig upp. Och saker åkte ut och jag fick springa upp och ner. Alltså det var ett träningspass. Jag var blöt när jag kom till ett hem och det var inte av regnet utan det var av svett. Men nu åt vi en jättemysig lunch där. Gud vilken pratvlogg det här blev. Pratar typ hela tiden. Man bara det finns ingenting för mig att visa. Vet du vad jag bevittnade idag Alice? Nej, berätta. Jag kom med en bil bredvid mig, körde på 2 cyklister. Nej. Jo! Nej. Jo! Nu som sagt så ska vi till Prinsen och jobba. Men jag blev så sen härifrån. Klockan är snart, alltså jag måste åka typ hem och hämta barn om en timme. Toppen. Nu ska jag försöka få Ted att somna. Så att vi ses. Alltså vad är det? Stockholm. Alltså det här var inte OK. Tintin kom, ska vi visa vad att han kan gå typ? Ska du gå till Tintin där? Står du? Nej men Ted, stå upp. Och så ska vi se. Nej, stå upp. Hörde du gjorde det nyss. Så typiskt att han. Okej, vänta nu. Så. Nej. Och så släpper vi. Nej! Han tog liksom ett steg och han står ju upp själv. Det är dags att avsluta den här vloggen snart. För att jag känner bara att jag är så trött efter idag. Och jag finns ingen energi. Jag ska visa lite bättre vad jag köpte då. Jag ska bara till Ted då. De skorna.
Alltså de skorna. Det är gulligt. Äntligen har du skolan. Han har varit i skolan sedan han kom. Alltså man bara, du är 10 månader, du har aldrig fått på höra på skor typ. Så knasigt. Men hörni, jag tänker vi avslutar här. Det är kebabens dag idag så jag tror vi ska beställa kebab. Yay! Jag kanske ska gå ut och springa om jag orkar. Alltså jag sa på mig träningskläder men jag känner mest att så här, vi har typ gått 8000 steg idag och det känns som att 4000 av de stegen var i trappa. Så att jag vet inte om jag orkar som sagt. Men eftersom att det inte blev som jag hade tänkt så känns det lika bra att sluta vloggen nu. Det blev kanske ingen pangvlogg, det blev inte den vloggen jag hade tänkt. Men whatever, ni fick ju lite klipp från möjpan. Ska du säga hej då? Hej då. Du vinkar. Så hoppas vi att Ted går i nästa vlogg. Det blir en helgvlogg. Hur kul?